välkommen till hälsomålsandakt inför den 15:e söndagen efter trefaldighet med rubriken Ett är nödvändigt. När jag började titta och tänka på det här så formade så småningom en liten stund med Jesus. Vi får en liten stund med Jesus nu tillsammans med några kvinnor. Vi börjar med Lina Sandell och hennes psalm En liten stund med Jesus, nummer 207 i psalmboken. Vi fortsätter med kvinnor som möter Jesus i morgondagens evangelietext där Jesus besöker systrarna Marta och Maria. Evangelisten Lukas berättar. Jesus gick in i en by och en kvinna som hette Marta bjöd honom hem till sig. Hon hade en syster vid namn Maria som satte sig vid Herrens fötter och lyssnade till hans ord. Men Marta tänkte på allt hon hade att ordna med. Hon kom och ställde sig framför Jesus och sa: Herre, bryr du dig inte om att min syster låter mig ensam ordna med allt? Säg åt henne att hjälpa till. Herren svarade henne: Marta, Marta, du gör dig bekymmer och oroar dig för så mycket, fast bara en sak behövs. Maria har valt det som är bäst. Och det ska inte tas ifrån henne. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
Maria ville inte gå miste om samtalet med den efterlängtade gästen. En liten stund med Jesus. För oss kan en liten stund med Jesus kanske handla om en kort bön eller en stunds bibelläsning. En stilla stund i skymningen eller ett samtal med en medmänniska. Hitta din stund med Jesus. Och nu får vi lyssna till ett stycke musik. Örjan spelar. Vi ber. Barmhärtige Gud, när oro och bekymmer får makt över oss, hjälp oss då att vila i dig, skilja mellan stort och smått och lämna framtiden i dina händer. I Jesu namn. Amen. Och vi ber tillsammans med kristna över hela världen som Jesus själv lärde oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran. I evighet. Amen. Och Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi ska avsluta med en dikt av Karin Boye, som är tonsatt och finns i den här salmer i 2000-talet. Detta är en av Karin Boyes stunder med Jesus. Och jag läser den innan vi sjunger. Ingen stund är så som denna, kvällens sista tysta timma. Inga sorger längre bränna. Inga stämmor, mera stimma. Tag då nu i dina händer denna dagen som förflutit. Visst jag vet, i gott du vänder vad jag hållit eller brutit. Ont jag tänker, ont jag handlar, men du läker allt och renar. Mina dagar du förvandlar så från grus till ädla stenar. Du får lyfta, du får bära, jag kan bara allting lämna. Tag mig, led mig, var mig nära, ske mig vad du sen må ämna.